När det gäller Färjestad då, så har vi en liten förlängd frånvarolista. Joakim Nygård och Jack Berglund hamnar på den efter förra matchen. Nygård borta det här året ut, alltså 4-5 veckor han är borta. Men ett namn som funnits där länge men inte gör det nu är ju Linus Johansson som gjorde comeback senast. Men lagkaptenen har ju haft en stökig säsong. Inländer en skada, tillbaka en tid för att sen då försvinna igen och saknats de 10 senaste matcherna då, inför comebacken senast. Och så här säger han då om det Färjestad han mestadels fått följa från sidan den här säsongen. Vi har spelat bra liksom första 10 matcherna, tycker vi spelar bra, och kanske lite längre än det också, tycker vi spelar väldigt bra, har chansen att vinna. Procentuellt sett känns det som det i alla fall, nästan alla matcher. Sen var det några plumpar, kommer tillbaka, fick liksom påminna om vad som är viktigt igen, och så har vi kört igång och tycker att De som har spelat under hela säsongen hittills har gjort det väldigt bra, skulle jag säga, och skickat många bra signaler. De som kom tillbaka senast då, hur mår de rent spelmässigt och vad behöver han jobba på? Tänker du på mig då? Ja. Nej, men jag har mycket. Jag måste sänka mina, eller vad man ska säga, ska man jämställa min, vad jag tror jag är någonstans och vart jag är någonstans, tror jag. Så att man inte gapar efter för mycket direkt, utan jag tror jag har en del att jobba igång. Lungor, ben, timing, känsla. Liksom det är mycket som man glömmer att man tappar ibland. Men när man börjar spela så känner man just det. Det blir att påminna sig själv. Så att, jag får dra ner lite av vad jag tänker jag ska vara någonstans. Och så får jag hellre överraska mig själv genom att börja med rätt saker. Och spela ett centerspel, ett svenskt centerspel. Bra, då så.